Vi har samlats här idag för att tacka av en riktig vän, Dogge Sting, som på banan var en riktig krigare och kämpe, men här hemma en sann vän och en ledare. Efter 6 års slit med träning och tävling och jättemånga mil i transport, 260 000 kronor intjänat, 3 imponerande segrar, så ska nu Dogge få bli ridhäst. Något han verkligen har gjort sig förtjänt av. Så att det är dags för Dogge att lägga skorna på hyllan. Han avslutade naturligtvis på topp. Han krossade sina konkurrenter från dödens i sista starten. Och efter det som han sa till mig att nu är det dags. Nu har jag gjort mitt. Jag kan inte bli bättre. Och en riktig atlet lägger karriären på hyllan när han är på topp. Så vi tackar Dogge Sting genom att trycka skorna. Saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway. More, much more than this, I did it. Okay.